Hej och välkommen till Sundhult. Idag får du hänga med när vi ska såga lite panelbräder med vårt bandsågverk. Det är en i bygden som ska bygga sig ett garage. Och har man egen skog så är det klart att man vill använda den. Så några vindfällen har blivit till stockar. Och de ska vi nu såga upp till panelbräder och ribb. Thank you.
Thank you.
Några stockar är det kvar att såga, men det börjar bli kvällen nu, så det får bli en annan dag. Och jag säger hej hej från Sundhult!